Systemet för vingelvarning har en kamera och varnar föraren om bilen oavsiktligt korsar en sträckad eller heldragen linje på vägbanan utan att använda körriktningsvisaren. Föraren varnas via ljud och en symbol som tänds upp på instrumentpanelen. Symbolen indikerar berörd sida med en röd linje. Systemet aktiveras i hastigheten över 70 km i timmen och om linjer upptäcks. Vingelvarningen aktiveras från multifunktionsdisplayen.